Bodybuilder fick från ryggledaren inte chansen förrän det var för sent. Men han visade upp att formintrycket från tidigare, det består. Med den startsnabbhet som han har visat upp i sina senaste lopp så blir han inte enkel att komma till tals med nästa gång som han har läge för just spets. Smokin' Joe har inte rosat marknaden på länge men gav senast ett kraftigt förbättrat intryck när han sökte luckan bakom Azimut. Talang, det visade hästen redan som tvååring och kan han fortsätta på den här inslagna vägen dröjer inte länge innan han får besöka vinnarcirkeln. Elsa Meras, hon hade långt fram när slutrundan inleddes. Hon var ute i vida spår, men trots det så hade vi en 12,6 sista tusen. Då ska vi komma ihåg att hon bara var ett huvud från att sätta nosen först. Med bättre klaff i nästa start byts tvåan ut mot en etta. Kalashnikov hade med spår 8 över medeldistans egentligen helt fel förutsättningar. Trots det så lyckades han spurta in som tvåa på nytt personligt rekord. Barfota runt om såg verkligen ut att ge ett lyft och med längre distans nästa gång blir han inte enkel att stå emot. Hiero Bucco hamnade illa till från sitt svåra utgångsläge men kunde efter ett rikande upplopp räkna in en andra plats bakom Franklin Face. Hästen har nu stått för två riktigt fina avslutningar i Hanna Läderkorpis regi och nästa gång vi ser honom i startlistan måste han tas på allvar.